Så. Så, då är vi här igen. Ja, andra dagen. Och nu är det färdigt. Mm. I alla fall mässan och konferensen. Mm. Vi försöker summera den sista dagen och lite generella intryck. Ja. Ska jag börja eller? Ja, kan du göra. Jag var på, jag vill säga, den föreläsning jag var på som skaffade mig mest anteckningar och mest kunskap som jag tar med mig. Det var en intressant föreläsning där Barnes & Nobles, Abercrombie & Fitch och Kevin Urtell, han jobbar i en startup nu, där, men han har tidigare jobbat på Borders och flera andra e-handlare, satt och diskuterade multikanal, eller offline och online, hur det ska få oss ihop. Och två saker tar jag med mig som var extremt påtagligt, och det ena var att kunden alltid står i centrum för allt vad de gör. Samma vad de ska göra så tar de utgångspunkt i kunden. De pratar aldrig om interna problem, interna utmaningar som ett hinder. De såg bara det som saker som skulle lösas. Den andra grejen som de pratade om var teknik. Och att teknik är en strategisk fråga. Teknik är mer och mer viktigt för dem för att ta marknadsandelar och komma sig framåt. Hur de ska utnyttja tekniken. Och det jag funderar på då, det är att senaste åren i Sverige så har jag tyckt att det har varit lite fult att prata teknik, för det blir smutskassa liksom det mesta. Så jag tycker att det var extremt intressant. Till exempel sa Barnes & Nobles att marknadsföring är 80% teknologi och 20% marknadsföring egentligen. Så att och lite det här, annat. Ja, mm. Men så de ställer ju krav på, och det här ställer ju krav på vilka personer de tar in och de rekryterar. Alla var överens också om att Amazon är ju fantastisk, men de är duktiga ingenjörer, de är dåliga som marknadsförare. Så att det är tekniken och utnyttjarna av den som har fört dem ditåt. Ja, och så har vi också det här med att innovation för innovations skull ger ingenting, men innovation för att göra det bättre för kunden, det är det som räknas. Och det var också, om vi kopplar tillbaka till dagen innan när de visade Ralph Lauren, deras butik eller deras shop bredvid Amazon. Så blev det en diskussion där flera tyckte att ja, men varumärket och bygga varumärket och inspiration är så viktigt. Men den här Bill Bass från Charming Direct, han sa ju det att men kunden vill handla. De har en uppgift, de vill inte komma dit för att bygga varumärket eller bli inspirerade, utan de vill köpa. Så det var det handlade om. Ja, lite snabbt då. Mobilt har ju varit jättestort, och det som känns positivt är att mobilt är ett verktyg mellan online och offline mer och mer. Och det är den pusselbiten lite grann som vi sa som har saknats tidigare. Och där sa Google till exempel att vi tittar 40 gånger per dag på mobilen. Jag tycker faktiskt det låter nästan lite lite, men... Ja. Men 40 gånger i snitt tittar vi på mobilen, och man tittar väldigt mycket på de här nya betalsätten nu. Att hittar du inte den storleken på jeansen så kan du betala rätt storlek i butiken och du får dem hemlevererade senast dagen efter. Abercrombie Fitch berättade också att det var väldigt många av deras kunder som kommer in med mobilen och säger jag har fått det här nyhetsbrevet med det här erbjudandet. Jag vill ha det. Jag vill ha den här rabatten eller vad det är för någonting. Så de ser en tydlig koppling där att man kopplar ihop online och offline med mobilen helt enkelt. Rulala tyckte jag var. Det är så roligt att säga så vi säger det igen. Rulala. Ja. Nej, det var en väldigt rolig presentation. Gå in och titta på den shoppen. Och han pratade väldigt mycket om, för de har ju inlogg. Och de kräver ju egentligen det. Och han sa att det är inga problem att ha kundinlogg. Så länge som det är så smidigt för kunden så att de nästan inte märker av det. Och det där är ju något vi har diskuterat mycket, för vi tycker att inlogg har varit väldigt krångligt och något ett hinder att handla. Men det får absolut inte vara i när man ska köpa, att det, precis när kunden vill köpa så får man säga stopp, nu måste vi först fylla i massa formulär, för det är det som hindrar köpet, det måste komma mycket tidigare. Ja, de lägger det ju först eftersom det är en medlemssajt. Mm. Det är då en av de sajterna som jobbar med dagliga erbjudanden. Så ett erbjudande varje dag. Och hetsar. Nu är det bara så många kvar. Ja. Eller? Ja. Och de hade en siffra som jag tror många skulle vilja ha också. Det är 12% bara som överger deras kundvagnar. Mm. Och sen hade de 30% av försäljningen går via mobilen. Och av de 30% så är det 55% som kommer via iPad. Mm. Så det var ju väldigt intressant. Mm. Får man då säga. Ja.
Det sista pratade vi ju en hel del om, eller vi, de pratade om att gå globalt. Och det var ASOS, Cosmetic Benefits och ASOS, var Abercrombie va? Ja, det var i alla fall stora företag som pratade om att gå in på en ny marknad, då är det jätteviktigt att ha det betalsättet som de lokalt föredrar. Det är A och O för att lyckas. Mm. Och sen var det en ganska intressant diskussion där om det här med hur man anställer. Man ska anställa personer så att man verkar lokal och så att man håller reda på högtider som firas där och annat och så. Men man anställer unga personer som jobbar hårt och som är lätta att lära. Och sen så har man chefer då mer centralt i organisationen som reser mycket istället. Det är det snabbaste sättet egentligen att rulla ut på en ny marknad. ASOS berättade också där, det var John Kamaludin som var på vårat summit förra året som pratade. Han nämnde att de kör allt centralt ifrån i England och försöker lokalisera en marknad genom att göra det från England. Och så de anställer amerikaner som ska ta hand om den amerikanska marknaden, men de sitter i England. Mm. Problemet som man tog upp är att det tar inte lång tid för att det blir engelskmän av dem, för att man färgar så mycket av den kulturen man bor i. Mm. Så det är ju något att ta med sig också hur man ska göra då. Mm. Ja, det var lite övergripande, några godbitar som vi tar med oss härifrån. Men hur tycker du att vi har upplevt själva arrangemanget? Ja, det är ju stort, det är ju 4500 deltagare med alla partners och utställare. Jag tror det var 200 eller 300 utställare i den stora utställningshallen. Och det verkar ju stort, men ändå det som jag tar med mig för bestående intryck är att de är ganska öppna och personliga ändå. Så att de öppnar sig, de delar med sig även om det är mycket folk. Så de får den här personliga touchen. Det var väldigt mycket spontanmöten mellan e-handlare och leverantörer. Det satt folk kring bord och gjorde affärer och demade och visade och pratade hela tiden. Det tyckte jag var rätt fascinerande, för det ser man inte så mycket på mässor i Sverige. Nej, jag tror att det upplevs väldigt positivt för e-handlare att kunna samlas och ta möten så här på plats och ha ganska effektiva dagar här. Det vi däremot uppmärksammade var ju att för alla har skyltar, så det står var man kommer ifrån, om man är markerad, om man är leverantör eller om man är e-handlare och så. Och det där tycker ju leverantörer är jättebra. Medan man ser e-handlare flyr ut ur mässhallen för de blir bombarderade med erbjudanden och så. Och ju större man är ju mer intressant är man. Helt klart. Sen är det en reflektion till, och ja, jag har inget statistiskt underlag för det, men väldigt många av de som pratar och de som är e-handelschefer, de har ganska hög medelålder. Ja. De har jobbat 15-20 år med detaljhandel och de har enorm erfarenhet och bakgrund från traditionell handel. Och jag ser inte riktigt samma i Norden då. Nej, och man funderar ju på att man har en högre ålder och med det då större erfarenhet, om man faktiskt har mer mandat internt för att få resurser till sin e-handel. Och oftast så, många av dem vi pratar med så har ju också väldigt mycket erfarenhet från offline-butik innan de har startat e-handel. Ja. Är det positivt eller är det negativt? Ja. Eller så är det tvärtom, så att de har insett att e-handel är en så strategisk fråga att de måste sätta de mest erfarna och duktigaste människorna från sin organisation på att driva det, för det är så viktigt för dem. Så det får ni gärna kommentera och tycka till om. Ja. Ska vi mystery shoppa fysisk nu butik? Ska vi mystery shoppa fysisk butik? Ja, det tycker jag. Vi får fart på det här landet. Ja, ha det bra. Hej.